Hallå alla storfiskare! Nu står jag här i båten igen med William från Östgöta Fishing. Vi ska ut och dra lite abborre. Det är sommarkväll, det är varmt i luften, det är varmt i vattnet. Abborrarna är på hugget. Inte mycket mer att snacka om. Jag tycker vi kör. Taggad? Yes. Let's fish! Då kommer vi fram till första spotten. Vi kommer börja köra ytbeten. Sommarkvällar är riktigt heta för att fisken är så aktiv och jagar betesfisken. Och när det ligger betesfisk på ytan och ser lite skadad ut, som jag misstänker att den här gör när den ligger och guppar fram och tillbaka. Walk the dog kallas den här typen av beten. Det har huggit riktigt bra på det för mig och William de tidigare passen vi har kört. Så jag tycker vi tar ett kast med den här. Får vi se ifall abborrarna är på hugget. Där satt den. På första kastet. En liten. Den klippte direkt. Oj. Nej, jag har varit felkrokad. Där är risken. Med ytbeten. De gör såna attacker, vet du. Första fisken. Ska få simma hem. Ta en till. De här betarna har en lite speciell gång. De ska inte bara vevas hem monotont, utan man måste jobba lite grann med spöt, veva långsamt och liksom knycka hem dem, som att jerka. Men för våra nya sportfiskare som kanske tittar på det här, som vill lära sig att fiska med ytbeten, så tänkte jag visa nu. Jag slänger ut den här, ska ni få se. Kastat ut betet, se till så att betet ligger på ytan och flyter. Siktar med spötoppen ner emot ytan. Vevar sakta samtidigt som jag jobbar med handleden och rör spöt som att jag tickar det liksom upp och ner, upp och ner, upp och ner, upp och ner. Då får det här betet sida till sida gång långsamt, långsamt, långsamt. Och till och med du kan stanna och knycka igång betet igen. Gör lite vevstopp och bara jobba hem betet långsamt. För det är då fisken underifrån ser att det är som en betesfisk som ligger på ytan och försöker fly. Det är då de gör attacken. Jobba med spöt, veva riktigt långsamt samtidigt som du knycker. Då kommer du få igång det här betet och då lovar jag, det kommer du hugga. Yes, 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 där sitter det andra. Lite bättre än den första skulle jag säga. Ser jag på spöböjet direkt. Och vi ser då. Vad det kan vara för stor storlek på den. Eller? Det är en liten gädda. Nej! Den vill vi inte ha. Nej, nej, strunta i det. Den krokar vi loss lite snabbt. Och utan att trassla in i din lina. Ja, det sitter en liten abborre tror jag. Riktigt liten. Men den tog på ytbete. Det satt min första abborre för ikväll. Det är en liten, så den ska få gå tillbaka nu. Och så hoppas vi på lite större. Snyggt! Då tar vi en till. Yes, jag satte den till. Hade en annan, min andra på, men den släppte precis vid båten. Men det var samma storlek som den första, så det är inget vi vill ha. Vi vill ha dem lite större, ja. Det är de vi är ute efter.
Sådär då. Nu måste vi göra ett lite snabbt avslut, för det börjar mörkna lite grann. Solen gick ner bakom trädtopparna när vi kom ut. Vi har dragit de här fram och tillbaka över ytan. Det högg inte exakt så mycket som vi ville, men vi fick några abborrar. Det smackade på en liten gädda. Så att, har ni lärt er något av den här tekniken som jag visade er, ut och prova det, för ni kommer få hugg på det, det kan jag garantera. Abborrarna är hungriga i ytan just nu under sommaren, så ut och kör. Tack till William som har varit med och hjälpt mig att filma det här och varit med och dragit en liten abborre. Jag har haft ett fantastiskt roligt pass i alla fall. Skitfiske på er alla andra. Ses vi nästa tillfälle. Let's fish!